Ett Dieper är där på innerspår. Här kommer 4 Express Cash. Däremellan 2 Västerbo Exciting. Markförlust för 7 Nori Di Quattro. Ett Dieper har tagit hand om ledningen. Följs av 9 Lucky Lane. 4 Express Cash, 2 Västerbo Exciting. Där i andra vi har en bit ut i banan. 10 Kuiper finns där i tredje. Vi kommer upp till 500 meter. Kilometertiden 09,3. Främst ett Dieper i ryggen. 9 Lucky Lane. 2 Västerbo Exciting på innerspår. Där i andra 4 Express Cash via tredje. 5 Eclipsas. Tar strax plats i andra spår. Tredje ytter nu för 10 Kuiper. Följs av 3 Flottilla som femma i andra spår. 6 Global Education. 4 Pinnen, 11 Stens Rubin. Därefter 12 Konrads Palle. 7 Nori Di Quattro. Med lucka ledande 1 Dieper. Kilometertiden 11,5. I ensamt majestät ut på slutrundan. En bra bit ner till 9 Lucky Lane som är andra. 2 Västerbo Exciting. Han är tredje. 5 Eclipsas först i andra spår. Följs av 4 Express Cash. En bit ner 10 Kuiper i dennes rygg. 3 Flottilla. Sten Storbin på innen ut på långsidan. 700 meter återstår. 1 Dieper. 9 Lucky Lane fortsatt andra där i andra spår. 5 Eclipsas. 10 Kuiper försöker där i tredje med i ryggen. 3 Flottilla. Vi är inne i svängen med ett Dieper i ledningen. 5 Eclipsas utvändigt. Längre ut i banan 10 Kuiper. Vi har det med i utgången av svängen. 5 Eclipsas med 10 Kuiper på utsidan. 5 Eclipsas, 10 Kuiper försöker. Eclipsas, Kuiper är nyledare sista biten in mot mål. Det är 10 Kuiper!